Nej, vad är det här? Välkommen till en helt ny, va? Klurig och såklart galen fredagsunderhållning. Välkommen till Bäst i testprogrammet där vi tar trams på blodigt allvar. Ketchup, ketchup. Sill, ketchup. Jag ser väl korv. Kom fram, Jäka. Kom fram. Vi måste... Premiär för Bäst i test, fredag 10 mars i SVT1. Det här är den största skandal som svensk TV har genomgått.